3241 eller 3242 undersök kurvan med hjälp av derivata. Okej. Okay. Det skulle vi göra. Har vi y. I a där. Y är lika med x plus 1 dividerat med x. Eller y är lika med x dividerat med x upphöjt till negativ 1. Som vi har sagt innan, om vi har negativ så har vi första och tredje. Så har vi y prim är lika med 1 dividerat med negativ 1. Det vill säga x upphöjt till negativ 2. Eller y prim är lika med 1 subtraherar med x. Nej. 1 dividerar med x upphöjt till 2. Om vi vill leta efter extrempunkterna. Det är lika med 0. Så multiplicerar vi båda led med x upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2. Subtraherar med 1 är lika med 0. X upphöjt till 2. Är lika med 0 om vi adderar båda led med 1. Alltså den här blir 0. Så har vi, tar vi ruten ur till båda. Så har vi x är lika med positiv negativ 1. Så om vi tittar nu då. Har vi två extrempunkter. X. Oj, förlåt. Y prim. Och sen y. Så har vi negativ 1, och sen har vi 0 där, 0. Okay, om vi testar y prim 2, så har vi 1 subtraherat med 1 dividerat med 4, det är det större än 0. Det är plus där. Y prim 0 till exempel, nej det kan vi inte ha. 0,5 säger vi. Så 1 dividerar med 1. 0,5 upphöjt till 2. 0,25. Och det här blir 4 då. Så har vi mindre än 0. Så har vi mindre än 0 där. Så y prim är 2. Så har vi 1 dividerar med 1 fjärdedel också. Så blir det större. Förlåt. Större än 0. Här. Så ska det se ut sådär. Så vår maximipunkt när vi har x är lika med negativ 1 och minimipunkt när vi har x är lika med 1. Så när vi har y av negativ 1 så har vi negativ 1 plus 1 dividerat med negativ 1. Så har vi negativ 2. Här är negativ 2. Alltså jag använder den här. Så y är lika med y av 1 är lika med 1 plus 1. Då är vi 2. Ja, det är den som de vill att vi ska förstå för det första. Men jag ska visa med grafen också. Det skulle stå någonstans där och någonstans där. Jag ska visa med grafen. Så det skulle se ut som vi har sagt där. Och om vi tittar på vår gissel då. Tittar vi på max. Så har vi negativ 1 och negativ 2. Och gissel igen. Minimi. Så har vi där istället 1 och 2. Den som blinkar där. Vill man veta också asymptot då. Om man tittar på här, funktionen, när x är jättestor, då den här är närmar sig 0. Och när x är jätteliten, alltså närmar sig 0, då y är jättestor. Så det är bara x egentligen som är kvar egentligen när x är lika med 0. Än närmar sig när x är jättestor eller jätteliten. Okej, okay? Så den närmar sig till y. Och närmar sig. Ja, när x är nära 0. Så närmar sig till y. Ja.
att ni kan se det också. Att jag kan visa det. Så, närmar sig. Men det också närmar sig någonstans här. Som den kommer aldrig överstiga. Så vi kan ta exit där igen. Så tar vi i är lika med x. Så ser ni att den följer. Och de är likadan. Även där nere så ser du också att den. Så asymptot är i är lika med x. Mm. Så vi tittar på b. Vi har inte gjort b än. Så b. Då har vi. Var är vi? Y är lika med x upp med 1. Nej. Förlåt. 1 dividera med x. Så har vi y prim. Eller y fortfarande x upp med x upphöjt till negativ 1. Så har vi y prim är lika med x upp med negativ 1. Negativ 1 multiplicera med x upphöjt till negativ 2 eller y prim är lika med 1 plus x upphöjt till negativ 2. Eller vi kan omvandla den till 1 dividera med x upphöjt till 2. Så om vi har 1 plus 1 dividera med x upphöjt till 2 är lika med 0. Multiplicera i båda led med x upphöjt till 2 så har vi x upphöjt till 2 och därmed 1 är lika med 0. Subtrar jag båda led med 1 så har vi negativ 1. Som ni ser här, vi får ingen ej reella lösningar. Så ska vi titta hur den ser ut. Vi skulle få 2 likadant i alla fall, exakt samma som i A. Men det påverkar, x påverkar ju, vi har negativ också, det påverkar, vi ska se hur det ser ut. Här är grafen då, så om vi tittar på gesol och sen ser vi max, då har vi inget. Förlåt, gesol och sen tittar vi på minimi, alltså f3 där, det var inget heller. Det betyder att vi har ingen, som vi har sett där innan. Det samma med A, vår asymptot är också lika med x. I är lika med x, som vi ser här. Så, den närmar sig den här funktionen, ett dividerat med x dividerat med minus ett dividerat med x, överstiger inte i är lika med x. Det spelar ingen roll hur stor och hur liten x är.